Broder Hovstad, ett par checkade in på ditt hotell igår och de greps senare av polisen. Kan du berätta vad det var som hände? Nej, det var en helt normal incheck. En familj på 4 personer som checkat in vid 13-tiden och så kom politiet cirka klockan 5:30 igår eftermiddag och identifierade sig och önskat att checka av att dessa personer bodde på hotellet, nu bekräftat. Och det blev en helt udramatisk pågripelse av de två vuxna och de två barnen. Kan du berätta lite mer om hur gripandet gick till? Det var helt udramatisk egentligen. Politiet bara gick till rummet och packade på och de blev med ut och ja. De här poliserna, var de civilklädda eller hur såg de ut? Det var civilt polisen. Ja. Det här paret ska alltså ha checkat in tidigare under tisdagen. Var det, hur länge skulle de stanna? De skulle stanna en natt. Ja. Så vi i kunskapen när de har bokat, men de har bokat genom ett tredjepartskanal, det vill säga de har bokat genom booking.com tidigare. Och hur tog de sig till hotellet? Vi antar att de har kommit med bil för de måste leda en parkeringsplats. Så vi antar det. Mm. Och parkeringsplatsen var också den hyrd i ett dygn eller? Ja. Mm. Vad var det för typ av rum som det här paret hyrde? Jag bodde på ett, alla våra rum är ganska stora, så jag bodde på ett rum med två extra sängar. Mm. Skulle du kunna beskriva hur hotellet ser ut annars? Ja, det är ett helt vanligt hotell som ligger vid järnvägsstation med 128 rum och konferensfaciliteter. Vet du vad de gjorde under tiden på hotellet? Nej, jag har inte kännskap till det. För de uppträdde som ett helt normalt par och vi hade ingen kännskap till vad de gjorde i mellantiden från de ankom till det markpågreppet. Pratade ni någonting med paret när de checkade in eller hur gick det? Nej, de bara checkade in på vanlig måte och fick sina rumkort och ja, det var det hela. Vad hade du möjlighet att stanna längre på hotellrummet eller är det fullbokat? Det var fullbokat igår men det har varit ledig idag så hvis de har önskat att bo längre så har de säkert bokat längre. Det här fallet som kallas för Arboga-mordet eller sommarstugemordet i Sverige har ju väckt väldigt stor uppmärksamhet hos oss. Har uppmärksamheten nått över Norge? Ikke det, jeg kjenner til saken så vidt, men jeg hadde ikke kjennskap til det omfanget som kommer frem nå, nei.